Hej, det här är en inspelning i lilla staden Sepsinjels i forna Jugoslavien, Serbien. Det är måndag den 28 juni år 2010. Här står jag i byns, stadens lilla centrum. Den här bron är ganska gammal. Här på den här bron måste alla färdas över som ska från våran by Tjeckmin och vidare framåt till Leskovac. Sitter här och väntar på Dagan, Anna och barnen som skonar med lite dokument. Det brukar ta lång tid. Framme har vi Dagans tillfärdeslag. Slänger bort till postkontoret med massa, och en busstation och lite fik. Nu låter kameran vara på här och på, så det är lite när folk går knappt förbi på bron och bilar kör förbi. Klockan är ungefär 12 mitt på dagen, 12.30. Och alldeles strax stoppar vi den här inspelningen, inspelad i Sepsinjelce, forna Jugoslavien, Serbien, en måndag, ungefär vid lunchtid, den 28 juni år 2010, inspelat av Gagarin. Klart slut!